Hej, vi står utanför Evelids särskilda boende här i Växjö. Jag har fått en del frågor kring Evelid så att jag tänkte att jag skulle passa på att svara på dem. Nej, det finns inga planer på att lägga ner Evelid. Nej, den utredningen handlar om de tillfälliga platserna och vad vi eventuellt ska kunna samla dem, inte om Evelid. Vi vill utreda möjligheten att samla de tillfälliga platserna. Det vill vi göra av flera olika anledningar. Det är så här att tillfälliga platser är till exempel en plats dit man kan komma om man är färdigbehandlad på lasarettet men ändå inte kan komma hem till sitt boende. Man behöver någonstans att ta igen sig kan man säga innan man kan flytta hem. Det kan också vara så att man är i behov av växelvård, det vill säga att man vårdas 2 veckor på ett särskilt boende och 2 veckor så bor man hemma. Och den typen av vård kräver lite annorlunda verksamhet än de vanliga särskilda boendena. Därför så tror vi att det är viktigt att satsa på den här verksamheten så att vi kan utveckla den i framtiden. Då kan det vara så att vi behöver samla de här platserna någonstans.